Hej och välkomna till Fire Mike Öppet. Och jag har ett paket. Undrar vad det kan vara. Det är rätt stort med, så att det måste vara något större modell. Se vad det kan vara här inne. Där får vi. Kolla här. Jag vet inte om man kan. Kolla här, nej, jep. Det är på lite olika. En urtjusig klänning. Den var riktigt grann. Ja, men där blev jag glatt överraskad. Jag var så pass snygg. Så att, lätt 10 av 10 i alla fall. Det är en sak som är säker. Det är det kanske. Jag är inte så bra på att lägga ner det som är nackdelen. Det ligger jättesnyggt när jag får det, men sen lyckas jag inte få ner det igen. Men den är skitsnygg. Ha det bra med er, så ses vi i nästa video. Hej då!